tusen olika fisksorter. Väldigt många fiskar brukar leva i saltvatten. Det finns bara 5000 sorter som lever i sötvatten. Fiskarnas ägg heter rum. Simmar framåt. Det finns en fena som heter analfena och den hjälper fisken att hålla balansen när den simmar framåt. Bröstfenan sitter i bröstet och hjälper att åka långsamt framåt. Bukfenan är en fena som gör så att fisken kommer i rätt läge. Bukfenan fungerar så som man styr en båt. Det hindrar fisken från att ramla omkring. Simblåsa med olika gaser så kan den bestämma hur djupt den ska simma. Det här är en fisk som heter djuphavsmaran. Nemo! Som de har istället för ut. De lever på 20-50 meter djup vatten. De lever ofta i Nordatlanten och även utanför Sveriges västkust. Thank you.
men nu får sitt vanliga byte. Hajar äter ibland andra hajar, fast det är inte så ofta. Klockan är en fisk som är väldigt platt. De har ansiktet under sig. De brukar gömma sig i sanden.